Won't stop the beat. Ni har blivit ett litet gäng nu, en duo. Hur känns det? Mycket bra, mycket bra. Alltså, vi har varit en duo ganska länge, sen audition i Malmö. Så att vi får göra en duett känns ju... Det är helt sjukt egentligen. Känns ganska... Det är kul. Ja, det är som det ska vara. Man känner ändå att det har varit lite schismer mellan er. Ja. Samarbetet har varit svårt, har du förstått? Ja, det har varit helt omöjligt. Erik är en jäkel att jobba med. Alltså, jag hatar honom. Hur är det att jobba med det? Jättebra, jättekul. Ja, jag tycker att det har varit kul. Men det är ju bara jag. Jag är sådär positiv och tror jag hatar positiva människor. Alltså det är ju jävligt jobbigt. Han går bara omkring och är så jävla socialt kompetent. Och man känner sig så här liten och bara vad fan. Jag känner mig trygg och så. Som hans anställda. De andra parerna. Anställd. Jag tycker att det har varit jättekul att samarbeta med Tove. Och jag tycker att vi det har gått... Så bra rakt igenom. Nu när ni har delats in i olika lag, hur känns konkurrensen? De andra parerna, vad är deras största svagheter? De har inga svagheter, det är problemet. Alla är bra på deras egna sätt. Deras svagheter då? Har de några sådana? De är så jävla ödmjuka och trevliga. Ödmjuka för en serien. De är väldigt duktiga, de är väldigt bra på det de gör. De andra paren då, vad tror ni om dem? Vad är deras svagheter? Nej men alltså, man kan väl säga lite som att Tove och Erik, man kan ju säga att de leder ju serien liksom. Hur då menar du? Division 7. Ska vi veta vad de sa om er? Provocade. Vad sa de om oss? Alltså, vill du veta ärligt? Gärna. De syr då. Vad vill du ha mest i låten? Säg ärligt. Sex. Kommer ni vara sexiga? Ja. Ring for sex. Vi har övat på det där med våga. Våga vara nära varandra. Nära. Du vet, det är ju inte så vanligt alltså, när man inte känner varandra så här. Du vet, vi har känt varandra under idoltiden men inte tidigare. Och så ska man stå så här. Hej. Det blir hett på scenen eller något? Ja, man blir väldigt hett och fast samtidigt så kan det bli väldigt intimt och väldigt liksom, bra kemi. Jag tycker att de spelar lite mycket på den här sexigheten. Jag menar, finns det inte där från början så är det svårt att ta fram den. Sjunga. Och då är det lätt att man tappar text. Ja, det händer för Erik jätteofta. Det är skitjobbigt. Det är Erik som är sens på det här med närheten. Ja, han vill till sig. Han fattar folk att vi är ironiska, tror jag. Jag tror det. Nu var Mariette tvungen att sticka, men så kan jag ju säga det. Ja, säg det. Okej, jag hade egentligen hellre velat vara med Resa. Och jag skulle hellre velat ha någon annan låt också. Det är kärlekstema den här veckan. Är du kär? Jag är kär. Jag älskar folk. Jag älskar alla som älskar mig. Så. Jag är alltid kär. Jag är ganska kärleksfull. Jag är väldigt känslosam. Jag älskar mycket och jag hatar mycket också. Hur är du när du är kär? Jag vet inte. Jag är kär så jag är glad. När jag är kär... massa grejer kan hända. Man är glad liksom, ler för ingenting. Jag är nog lite så här, kanske lite fnissig. Sådär tonårsfnissig. Jag är nog, jag fungerar nog så att om jag känner att någon ska behöva veta någonting så talar jag om det. Fan vad konstigt, nu blev jag nervös. Ja. Är du fortfarande fnittrig? Okej. Kanske, jo du ser, du märker på mig. Jag blir alldeles till mig. Vad ska man göra för att fånga dig då? Om man skulle ha en crush på dig? Alltså du har ju fångat mig väldigt bra. Genom att bara stå så här och ha så vackra ögon. Och speciellt när du ler så där. Jag tycker om dig, Mårten. Har du lätt för att bli kär? Ja, jag blir typ kär i alla människor. Så man bara, vad fin och vad snällt och vad gulligt. Det är lite jobbigt idag. Det låter som det kan bli komplicerat. Ja,
Det kan det ju. Man får passa sig. Du har valt en låt till fansen. Mm. Det är My Life Would Suck Without You. Den andra låten är till min älskade mamma. Morsan alltså? Morsan. Är du en morsgris? Ja, det är jag. Det får man väl säga. Jag är enda barnet och sådär. Jag är uppväxt med mamma. Den andra låten tillägnar du någon annan? Mm, jag tillägnar Always med Bon Jovi till pappa. Sweet Dreams till fansen och Himlen är oskyldigt blå till min farfar. Varför blev det farsan? Han har varit med väldigt mycket under min... eller alltså, han är ju grunden till hela musiken och till hela... att jag är här. Det är farfar alltså? Ja. Varför till farfar? Han är en sån god gubbe. han är så fin, han är en så fin människa. Ja, ah, jag ska komma till min mamma faktiskt. Fast hon inte är, men ändå. Ängel i rummet är till min kärlek, Alisa. Har de sett någon idol hemma från Jakarta? Ja, de har sett via YouTube. För somehow, de kan inte öppna TV4 i Indonesien, men jag vet inte varför. Kostigt. Nej, det är blockerat i Sverige. Mm. Det är så här för att vi inte har rättigheter att visa upp utanför Sverige. Jag vill gärna komma till dig, men jag har inga rättigheter från TV4 eller att komma till någon av er, så... Då blev jag till min mamma istället. Lägg inte din lycka i någon annans händer. Det är allt jag kan säga. Och det talar väl snarare emot kärlek. Men var försiktig. All you need is love. Tror du nästan vi ska klättra på väggen igen, eller hur? Jag tror vi ska klättra på väggen igen. Åh, oh, herregud. Va? Kommer du sen? Jag kommer! Ja. Nu kallar hon lite... Typ. Oh. Jag känner mig lite så här att man... Det blir jobbigt när hålet kommer här nu. Det blir jättekonstigt. Tjena! Åh! Oh!